Det är skönt att det är vår. Gröt gräs som fötter står. Föräldrar som ger barnen kärlek, då får gå ut och göra en lek. Det är varmt som strålas av skönt av en sol. Pojken har kortbyxor och flickan med kjol. Man hör då en vacker fågel sjunga som låter ljuvligt från sin tunga. Du kan då gå till vattnet du finner och det är från bäcken som rinner. I en vårdag så vandrar katten och man hör ljuvligt av vatten. På gräset vandras av många ko. Där växer blommor i mycket ro. Ute i skogen hörs inga klockor ringa som djuren i friheten kan få springa. Någonstans så går där en fin björn och i luften flyger en vacker örn. Myror är duktiga och bor i sin stack och man hör tjäder med sin klack. Naturen är ett av Guds mäktiga dåd. Vi får då se allting gott av Guds nåd.